Hej välkomna till en ny video här på kanalen. Jag ska tippa åttondelsfinalen den 13 juni. England mot Slovakien och Spanien i Georgien. England vinner med 1-0. De gör första målet som sagt. Och Harry Kane blir målskytt i åttondelsfinalen mot Slovakien. Sen Spanien i Georgien. Jag tror Spanien gör 4 mål. Georgien gör dessvärre bara 1. Och kommer att åka ur turneringen. Och ja, Spanien gör då första målet. Och säger jag väl Morata då. Men det är självklart jämnt. Men jag tror Morata första målet. Så ja, det är de här 2 matcher vi tippar idag. Vi ses i nästa video där vi ska tippa resten av åttondelsfinalen helt enkelt. Men vi ses, hej då.